Så där, vi kan nu kontrollera våran spelare och den går så fint över banan. Och jag har en skript som gör att våran kamera följer efter våran spelare också. Mycket skript är det idag vill jag lova, men det blir en del skript när man ska få ett spel att leva. Spelet är ganska tråkigt, för att vara helt ärlig så är det stentråkigt. Vi behöver någonting som vi kan plocka upp, någonting att käka upp, någonting som gör att vi har ett mål med spelet. Jag tänker mig att vi ska göra saker som vi ska fånga i vårat spel. Jag vill göra små pickup-grejer som vi ska kunna rulla över med våran kula och fånga upp. Så dags har blivit att skapa de här pickup-objekten. Jag studsar in i Unity och jag vill ha ett litet pickup-objekt här. Jag tar och skapar mig en, låt oss säga, en kub. Kuben landade där. Vi tar och resetar positionen för den här kuben så att den landar i origin. Den landar på precis samma ställe som våran spelare gör. För tillfället vill jag inte ha spelaren, så jag inaktiverar spelaren och tittar istället på min kub. Den är ju nedsjunken i marken, så vi flyttar upp. Spelaren ska vi inte flytta upp, vi ska flytta upp den här kuben. Jag tar och döper om kuben till en pickup. Pickupen vill jag flytta upp lite till att börja med. Sen tycker jag pickup-objektet är lite stort. Just nu är ju pickup-objektet lika stort som våran spelare. Jag vill skala ner den här lite. 0,5 i X, Y och Z-led verkar rimma lite bättre tycker jag. Så flyttar vi den där 0,6 upp ungefär. Så det där, nu har vi ett litet pickup-objekt. Den ser ju inte direkt aptitlig ut. Men vi tar och byter färg på den. Vi gör ett material, create material, som vi kallar för exempelvis pickup color. Nu ska vi få den här att se lite aptitligare ut. Gul kan vara en trevlig färg för att plocka upp. Så vi tar och gör den här, vi gör den knallgul, lite för något sånt där. Där har vi en pickup color. Vi drar färgen till kuben så nu ser den lite aptitligare ut. Jag skulle nog vilja ha den lite mörkare tror jag. Något sånt där kanske. Ja. Så nu har vi i alla fall en pickup-objekt här. Om vi trycker på play-knappen. Maximize on play. Japp, vi har en pickup. Men det ser inte ut som någonting som jag vill springa i alla fall och äta upp. Vi behöver göra någonting med den. Hade det inte varit kul om vårt pickup-objekt rörde på sig lite grann? Roterade. Om vi tittar på den här så har ju pickup-objektet en transform med en position, en skala och rotation. Det hade ju varit mycket trevligt om vi kunde få den här kuben att snurra lite grann. Det där gör vi med ett skript, så vi tar och gör ett skript som vi kallar för Rotator. Ett nytt skript som vi säger Create an Add på. Så vi har nu en Rotator och jag vill göra ett litet skript här som ser till att den här kuben helt enkelt roterar sig. Jag vill inte använda, eller jag behöver så att säga inte använda några fysikaliska saker för att få den här att röra på sig. Jag vill helt sonika bara med hjälp av skript se till att ändra rotationen här. Vi tar och öppnar det där skriptet. Så, vad vill jag göra med den här? Jag vill ju rotera den på något sätt, så vi tar väl och skriver ordet rotate. Sätter markören någonstans i ordet och trycker på Ctrl-E. Eller, för att visa lite tydligare, markerar ordet, högerklickar och säger Unity Tools Open Documentation. Rotate. Ja, vi får 96 träffar på ordet rotate, så vi tittar väl i den här listan vad som verkar stämma. Transform.rotate applies a rotation. Ja,
Det är ju faktiskt precis det där som vi vill göra. Så vi klickar på den där och tittar, vad är det den här gör? Rotate, och vi vill ha en vektor 3. Det kan ju alldeles lysande stämma det där. Så transform.rotate, och helt enkelt vad det är för någonting som vi vill rotera. Så den vill ha en vektor 3, och det kan den väl få. En vektor 3 med x, y och z koordinater. Vi tar väl och börjar skriva det där. Allting ligger i update-funktionen också, kan ju vara bra att notera. Så vi säger väl helt enkelt transform.rotate. Och rotate vill ha, om vi skriver en startparentes, så får vi upp hjälpen här att den vill först och främst ha en vektor 3. Så vi ger den väl en vektor 3. Med x, y och z. Ja, vi kan dra till med lite värden. 15, 30, 45 exempelvis. Som ska då vara startrotationen för det här. Så vi sparar undan det här skriptet. Här ser vi att startfunktionen kommer vi inte att använda. Så vi tar och suddar bort det där. Tar även och suddar bort ordet rotate som vi skrev. Sparar det där och hoppar tillbaka till Unity och tittar på det där. Den snurrar något alldeles vansinnigt. Den snurrar på tok för snabbt. Den snurrar nämligen med hastigheten av vår update. Så ju snabbare dator, eller rätt sagt grafikkort jag har, ju snabbare kommer den här kuben att rotera. Som ni kanske märker så är det här, ja, det här är inte den vanliga bakgrunden som ni brukar ha när jag sitter och spelar in filmer. Idag är jag hemma och jag spelar in den här hemma, och hemma har jag Windows. Det är därför som ni ser att jag använder Windows som Unity-gränssnitt. Gränssnitt idag också. På min jobbdator har jag en Mac för tillfället, och Macen är väl jätteblank och fin. Hemma så har jag en PC, och den PCn har definitivt ett grafikkort i sig som inte riktigt vet när det ska sluta. Så om jag hade gjort det här försöket på jobbet så hade nog den här snurrat lite lugnare. Hemma har jag ett monstergrafikkort i en monsterdator. Och av den anledningen så snurrar den här kuben väldigt, väldigt fort. Den snurrar med update-hastigheten, och ju snabbare som min dator lyckats att göra den här update, ju så snabbt kommer även den här transformen att rotera. Det där funkar inte. Jag vill använda någon form av, vad ska man säga, naturlig hastighet för att få den här att rotera. Om vi studsar tillbaka till dokumentationen, så hade de här skrivit time.deltaTime. Vi kikar vad det där är för någonting. Time.deltaTime, the time in seconds it took to complete the last frame. Så det där verkar vara någonting som vi behöver använda oss av. Time.deltaTime ger mig nämligen en koppling till naturlig tid. Så vi multiplicerar den här helt sonika med time.deltaTime. Sparar det där, hoppar tillbaka till Unity. Och provar hur spelet ser ut just nu. Där fick vi en betydligt smidigare rörelse. Men den ser klart aptitligare ut, måste jag säga. Men lite snabbare tycker jag nog att den borde röra på sig. Vi tar och lägger till en publik variabel som gör att vi kan ändra det här i spelet. Jag skapar en public int speed. Den här publika variabeln vill jag multiplicera tiden med här nere. Sparar det där, återvänder till Unity och ser här nere att vi har fått en speed. Om vi sätter speed till exempelvis 1000 och provar.
Då ser vi att den snurrar så där galet fort igen. Det var alldeles för mycket. Om vi sätter speed till 1 så får vi hastigheten som vi hade nyss. Någonstans däremellan verkar vara rätt. Låt oss säga hastigheten 5. Så där, nu börjar den se ut som någonting som jag vill äta upp helt enkelt. Så där, nu tycker jag vi har skapat oss en bra hastighet på den här kuben att snurra i. En kub att plocka upp är kul, men jag vill ju ha flera stycken. Om jag skapar mig en ny kub så ser vi att vi verkligen behöver börja om från start. Det där verkar ju inte vara så kul. Jag vill ju använda kuben vi har. Jag tar bort den här kuben. Jag vill ju använda den här kuben som en mall för hur alla kuber ska se ut. Rotator-skriptet glömde jag att flytta in i skriptskatalogen, så det tror jag gör. Så där funkar spelet fortfarande. Jajamensan. En väldigt bra sak med Unity är att man kan flytta alla saker runt omkring här, och Unity noterar att saker och ting har blivit flyttade och kommer automatiskt att knyta om de här trådarna som behövs. Jag har en bra pickup här, men jag vill göra en mall utav min pickup. Under assets så skapar jag mig en katalog som jag kallar för prefabs. Prefabs är mallar för saker och ting. Om jag drar min pickup ner till prefabs-katalogen så har jag nu skapat mig en mall av min pickup. Jag kan dra en ny pickup och placera pickups som jag vill här. Och vi ser här borta att pickup-objekterna är blåa. Det betyder det att de här pickup-objekterna är så kallade prefabs. En prefab är en sak som jag kan använda mig av flera gånger. Jag vill stoppa ut lite prefabs här, så jag tittar på spelbrädet rakt uppifrån. Zoomar ut lite grann. Och helt sonika tar och drar ut och släpper lite prefabs här och var i min spelplan. Än så länge så ska vi ju bara testa det här spelet, så jag vill inte ha alldeles för många pickups. 4 stycken pickups kan bli bra. Jag ser nu här borta i min hierarchy att det verkar bli lite grötigt nu. Jag har många pickup-objekt. Jag tar och skapar mig en tom som jag döper om till pickups. Sen flyttar jag. Jag markerar alla mina pickups och drar in under pickups-katalogen så att jag helt enkelt kan gömma undan alla mina pickup-objekt. Dessa pickup-objekten, om vi tittar på den första vi hade, så hade jag flyttat upp den 0,6. Tittar vi på de andra pickup-objekten, zoomar in på ett pickup-objekt och roterar lite grann. Här ser vi att den där ligger helt ner i marken. Om vi tittar på andra pickup-objekt, markerar pickup-objektet och trycker på F, då ser vi att alla de här pickup-objekten landar på samma yta som vi har. Det beror sig på hur vi har satt den här, om den är local eller global. Jag vill ju ha alla i samma höjd. 0,6 hade vi på det där pickup-objektet och 0,6 upp från marken verkar ju stämma. Jag kan markera alla pickup-objekten och skriva in 0,6 här borta. Jag kan flytta flera stycken objekt samtidigt. Om jag vill ha dem i en annan position så kan jag helt sonika markera flera objekt och flytta på dem. Vill jag ändra höjdleden så kan jag ändra höjdleden på flera stycken här. Men 0,6 verkar stämma, så jag kan markera flera och göra samma operation på flera objekt samtidigt. Om vi trycker på play nu då. Där har vi 5 stycken objekt. De ser inte så här snyggt placerade ut. Jag tar och flyttar lite på dem. Om vi tittar på spelbrädet rakt uppifrån, den där flyttar vi upp lite grann och de här kan vi flytta lite så vi skapar oss en
cirkel nästan av våra pickup-objekt. Det här är ju en del av att göra ett bra spel, så vi kan helt sonika flytta objekterna tills vi får liksom på det sättet som vi vill ha dem. Så vi har nu skapat ett pickup-objekt, och de här pickup-objekten med hjälp av vårt skript får vi till de här att rotera. Vi skulle kunna slumpa fram lite startvärden för att få de här att rotera lite annorlunda. Men nu tycker jag vi har en liten början här. Vi tar och aktiverar våran player igen. Och vi ser nu att player kan rulla runt på vårt spelbräde. Och vi har lite pickup-saker, och utan att läsa manualen så förstår man ju nästan att vi borde på något sätt krocka med de här pickup-objekten för att det här ska bli ett spel. Jag tycker vi har en bra början här på ett spel faktiskt. Nu kör vi!